Ja, taggad. Ja, det tror jag. Men jag tycker inte man kan, nej, man ska inte gnälla. Jag har varit som två tröttmössor här hela morgonen. Vita. Du har ju, du är ju totaldöv. Ja, men vad fan tror du man hör så jävla bra i de här? Eller? Det är ju som ett jävla ständigt sånt här. Men vad fan, jag har ju också sån. Nej, det har du inte. Nej. Du har ingen jävla med att prela. Vi har anlänt till staden med ett stort G. G? Ja, det är som ett helt annat klimat här. Kolla hur många filer det är. Och skyltar. Alltså, den här stan att köra bil i. Men det är väl ingen match för Sveriges bästa bilförare? Nej, det har du helt rätt. Säg hej till kameran. Hallå grabbar, hej, välkomna till Gattenberg. Hur mår ni? Sveriges sämsta bilförare. Inte säga det högt. Det här Säpo är på oss annars. Kunden ska vara här idag, det är jätte... Ja, ah, det är därför inte vi fick ha något folk då. Är det där vi ska packa in? Hur känns det då? Ja, men det är bra. Det är varmt där ute. Mycket sommaren är här i Göteborg i alla fall. Vad ska du skriva nu? Ja, vad säger jag, vad fan? Grillen, ja. Ja. Grillen? Ja. Vadå grillen? Ja, men det är ju grillen. Grillen? Ja. Har vi en grill? Ja. Jag vill inte. Jag får skriva vad fan. Skriv du på din så skriver jag på min. Brukar ställa husvagnen i fjällen någonstans. Jobba som en romer. Så jag får kom till man. Din kommer vara på höger sida när du kommer här bakom. Målis där. Hur var det? Var det mycket folk? Ja, vi folk är väl. Han säger det är mycket folk. Oho. Han lämnar han oss med kameran. Nu är det inte bara någon minut kvar. Det drar ihop sig. Nu är det folk. Nej. Du vet där hjärtan simmar i vassen. Och räven smyger på bron. Där i garaget man kokar sitt eget. Där vill jag fader mig bo. För vem vill leva i en mystack? Där folket är tryggt och elak. De poppar nick av lite snöfall. Byttar på mycket, de är skitskraj. Jukkasjärvi, iso tälle. Nu jävlar river vi stället. Gasen. Vad gör de? Va? Vad gör de? De håller på att tjorva med den där jävla sågen hela tiden. Jävlar vad det låter. Ja. Visst har du ut? Nej. Larmet? Larmet. Nej. Brandlarmet. Nej. Vi kan ställa oss bakom lastbilen, boys. Ja, ja. Det är en frisk kväll. Temperaturen är alldeles lagom. Solen blänker på kullen. Ja, nej, det är klart. När vi är ner oss. Alltså, klockan är bara fem över. Fem minuter kvar. Jag går upp och dricker bärs. Jag kan. Dricker bärs? Nej, jag ska. För dig ska jag gå dit älven går. Jag ska stå där älgen står. Jag ska packa kapslet till Lingård ikväll. Nu är vi på plats på Gröna Lund. Jajamän. Point of no return. Vi är myrstack.
Ljudtekniken dricker kokosvatten. Vi smakade faktiskt i Hudiksvall, eller hur? Jo, vi gjorde det. Vi gav den en chans. Vi gav den en chans, men... Men... Det var inget för oss. Vatten finns i kranen, jag tycker det är... Vatten finns i kranen och kokosnöt finns i kokosnötter. Ja. Vad gör det? Är du nervös? Va? Nervös? Nej. Fan, jag tycker det är nice att blanda en pie alla sunrise. Bara glå in i väggen, samma som jag gjorde förra helgen. Fan, jag tycker det är fin med Kosken och Piggelin. Sen man blandar i hinken, lovar det blir värsta drinken. Fan, jag gillar inte mycket, de idioterna de höger mig i ryggen. Börsar i US622, googla det så kanske du förstår. Bruta ställa husvagnen i fjällen någonstans. Jobba som en dromedar så jag får kontimar. Står i tornet, siktar högt men missar varje gång. Kommer till fots kommunalt så tar vi er till huvudentrén. Där ni sen åker upp för rulltrappan så tar vi er till Blasjemen. Inga loggar. Kom färdigsminkade och färdigstylade. Har ni, det är ju klart. Har ni sminkade? Ja, vi är på väg till, det är så nära press, vad heter det? Presändnings. Nej, presskonferens. Ja. Till Allsång på Skansen. Vi ska vara med där men ingen vet om det ännu. Tänk, vi har varit mer här än hemma nu de senaste 2 veckorna. Ja. Jag tycker man blir dålig i magen av att vara här för länge. Jaha, då är vi på Skansen. Mm. Vad säger du om det här? Ja, det verkar bli en torka i sommar. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Fattar du? Komiker. Och så är det kanoner. Fan, den är ändå, den är stor. En pek, den är. Ja, den är stor och jävla. En riktig gris. Satan. Och jag välkomnar in de första gästartisterna som är gruppen Hora! Ja! Hey! Fantastisk outfit ni har valt en dag som denna. Hej. Hej. Nu har vi rivit av den här presskonferensen. Ja, riktigt. Den är klar än. Där är det kanske är den som pågår. Du får vänta innan du tar av dig den här pojken. Nu är det klart. Nu är det klart för idag. Hur känns det? Ja, men det känns kul det här. Ja. Det är jippo här. Det är typ 450 grader varmt idag. Det är hojan! Åh jävlar, var det hoja? Oj. Ska det inte vara några sådana här lyxbilar, Lexus? Jag tycker de inte är sköna. För fan, träsmak i röven. Benen domnar ju bort. Eller? Jag kan ha rätt. Men också fel. Fel kan jag ha. Jaha, hur känns det med sommarpratet då? Ja, magiskt. Ja, det är som en dröm. Hallå, det är jag. Nu befinner vi oss återigen. För en liten spelning. Ska vi se om den här kokosnöten får igång ut och såg. Är du rädd? Om jag var rädd? Ja. Nej. Hörru, de säger att det är 11 000 personer. Jaha. Jaha.
Vi får väl se. Vad du håller på. Du är som lite stissig med den där. Ja? Ah. Du är lite stissig med den där sågen. Vadå då? Håller på att testa. Var du rädd? Ja, jag blev rädd. Det blev jag faktiskt. Testa inte på det här hemma. Det är farligt. Okej, 5 minuter. Men kolla jag tror solen skiner, drar upp mina gröna gardiner. Lyssnar på fågelsång, den handlar om römbär och hollikon. Tar kaffet ut på gården, sitter och glor på forden. Tänk vilken tur man har, långt bort ifrån Stureplan. Husväg, ta mig hem till byn igen. Där vill jag åka min Dakota in i tystnaden. Grusväg, jävla spännbandsrem. Där kan man bara vara tills man blir folk igen. Ja, men det känns som att allt har fallit ut så himla fint på något sätt. Alltså vi är ju de vi är, och liksom det är inte dag och natt bakom det vi är. Så i mångt och mycket vi driver med oss själva. Och det känns som att folk ändå kunde relatera till det. Ja. Och jag menar, glesbygden finns ju över hela Sverige, så många kan nog känna igen sig i det vi sjunger om. Ändå fast man bor söder. Ja, nu är vi då i Umeå på Brännbollsyran, Brännis. Och vi spelar ju ikväll, va? Så det här är scenen, filma scenen. Ja, jag filmar ju på. Det är en, alltså det är en sån gris till scen. Den är mäktig. Va? Den är det. Alltså man fattar inte, ser du skärmarna också? Ja. Vi kommer se ut som två myror där uppe. Ja. Och så kommer det kanske, om man har tur, stå folk här nedanför. Har man otur, då ser det ju ut så här. Tänker du att det blir så? Nej. Utan jag vet inte vad jag tror. Kanske dit. Undrar hur snön klarar sig på de där taken, det tror jag inte. Ja, frågan om de plockar ner dem till hösten. Hallå? Hej. Välkommen ner söderut. Ja, tack. Såg du att det var bolaget? Jo, det är klart. Jag såg att det var dem. Jävlar vilka grabbar det är. Det, vad ska man säga? De är friska pojkar. Jo, alltså. De spritter i benen på dem. De rör på sig mycket. Ja, men att gå i skogen. Älga på som det kallas. Där. Det är där man får en riktig träning. Vi har inte bra kondis, men vi är seg. Ja, det tror jag också. Hörru, framtid. Kolla här. Oj. Nightliner. Är det här, vad ska man säga, drömmen, målet? Det här är ju bussarnas buss. Jag har aldrig satt min fot i en sån. Man har bara sett dem på i princip bilder. Ja. Häftigt. Men vi är ju lite sådana som... Jag vet inte, vi kommer ju ofta in och, jag höll på att säga skitbilar. Men alltså, det spelar inte så stor roll. Hur kan kalla det byggbussar? Resan är målet ofta. Ja. Det viktigaste som finns där ute, ungdomar. Bältet, det är coolt av bältet. Shit! Sveriges bästa! Akta dig också, in i sista. Det var inte på dem jag tutade, man ska tuta när man kör ut. Säkert. Jag lovar.
Nej, vad gör hon? Vad gör hon? Nej, men gud! Åh, det tror jag att det är en gummi. Åh, oh, shit! Det är en ny bil där på sig. Vad gör hon? Nej, varför stänger sig grinden när man kör i den? Det här kan ju förstöra min karriär som Sveriges bästa bilförare helt enkelt. Det är inte så jävla roligt, tycker jag. Jag tycker du är duktig i alla fall. Tackar jag för modis. Tackar, tack. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Vi var i Stockholm i en vecka, skulle ta en bläcka. Vi köpte samma t-shirt och trodde vi var fräcka. Vi googlade på spybar, vi hade ju fått bidrag. Tänkte det var kul att få bli hullo i en ny stad. Men när vi skulle in, fråga vakten om